Kom här! Tunt idag. Målet man fick, det var en följd av att vi inte lyckades komma tillbaka, utan var tillbaka och pressade gång efter gång. Då blir det chanser. Nu har det blivit bättre om det beror på att vi har kommit igen bättre, att de har ledsnat lite, inte orkar samma tempo. Det. Vi måste ta vara på vårarna uppspelen bättre. Det är för mycket chansgrejer. Det ska vara chansgrejer tycker jag nu, det är inget fel i dem. Det ska vara en rejäl lyftning bort på ena kanten. Pelle, har du ett problem med vad du ska göra av uppspelet? Ändra vänder du hemåt eller också tar du och försöker slå en krossboll. Vi tappar alldeles för mycket.
enkla grejer. Och sen tror jag vi måste helt enkelt våga spela lite mer på varandra på fötterna. Up.
Hej! Hej! Det är andra laget.